Nu ska vi ligga på den fjärde som säger, nej, den femte nu. Danne Stra heter artisten, jag vet inte vem det är. Men låten Hallabaloo, om vi uttalar det. Det är så kul. Låt skriva i alla fall Fredrik Andersson, Erik Stenhammar och Danne Stra. Så att, ja. Så vi ser det, Marcus. Vet du vem det är som sa? Nej. Nej. Ingen, inte en låtskrivande. Nej. Nej. Vem ska, kan vara vem som helst. Vet man det? Nej. Vi får se om 1, 2, 3. Det här. Det får man göra någon typ av musik så här. Ja. I början där. Jag kommer inte ihåg vad det är för musik. Jag fick en jävla déjà vu. Också typ en dansbund som förra låten nästan, typ i samma stil skulle jag säga. Fast det här är lite mer... Han har inte samma röst som Omar såklart, tycker jag. Nej. Jag tycker han... Jag tycker att han det här han sjunger bättre än Omar, tycker jag i alla fall. Ja, okej. Okay. Ja. Jag stopp dig, Marcos! Mm. Ja, det var intressant. Ja. Ja, han lät lite skånsk, om jag inte, eller kanske bara jag. Det lät nästan, men nej, jag inte vet. Mm. Så att, ja, jag tyckte det lät intressant så här så. ja, jag tyckte det var bra så. Ja. Jag tyckte det var riktigt bra och sen, ja, det lät som att någon musik som man kan lyssna i trakten man kör och typ. Men, ja. Alla kör till trakten, Marcus. Nej, men jag är inte jag. Precis. Jag tror mycket på den här låten. Mm. Så, ja. Det är lite sedan den dagsen också. Så. Taxi? Jag sa dags. Jaha, ser du. Ja, det kan jag tänka mig. Mm. I alla fall, det är jättebra. Ja. Det är ett riktigt bra bidrag hittills. Ja, det tyckte jag. Även fast jag tyckte det var helt okej. Okay. Samma sak med kärlekan, det är okej. Okay. Men det var ingenting jag tyckte var bra. Nej. Det faller min smak. Ja. Ja. Mm.